jag hoppas att ni mår jättebra idag, med mig är det bara fint. Idag tänkte jag egentligen göra min borderline-video som jag har pratat lite om och bett er ställa frågor till. Där berättar jag lite vad borderline är för någonting, när jag fick diagnosen, hur det var för mig, hur det har varit för mig med att leva med den här diagnosen och ja, prata lite om mina erfarenheter kring den diagnosen helt enkelt. Jag kommer även svara på era frågor som ni har ställt. Och tack så jättemycket för alla frågor. Så ja, jag tycker vi sätter igång. Jag kan ju börja förklara vad borderline är för er som inte vet. Eftersom det är en ganska okänd sjukdom, om man får säga så. För jag hade ingen aning själv om vad det var innan jag själv fick diagnosen. Men det är i alla fall en personlighetsstörning. Det står även för IPS. Eller BPS, och IPS står för instabil personlighetsstörning och BPS för borderline personlighetsstörning. Och det som det är liksom med själva diagnosen, det är att det pendlar väldigt snabbt i humöret. För er som vet vad det bipolär sjukdom är för någonting, så kan man ganska mycket jämföra det med varandra, för det funkar ungefär likadant fast det har liksom min kortare perioder av manier och dippar då. Så du blir väldigt, väldigt glad snabbt eller och arg snabbt eller ledsen eller rädd eller alla känslor ligger liksom, borderline står ju liksom för på gränsen på engelska. Och det är ju lite så det är, att man är på gränsen hela tiden till att bli jätteinne i en känsla. En annan grej med borderline är att man ofta saknar identitetskänsla då det pendlas extremt mycket, och ena sekunden känner du jättemycket att bara jag vill göra det här, jag vill bli detta, jag ska ta över världen och göra det här, och helt plötsligt så känner du att nej, men jag vill göra något helt annat då. Och det är samma med känslor till personer, att det kan vara ena sekunden så älskar man den här personen jättemycket och sen hatar du den. Och det gör ju lite att man kan undra vem man är ibland och känner inte igen sig själv i många olika situationer, för att du är så olika hela tiden. Även impulsivitet är en sån grej då som är väldigt ledande för borderline, att du är väldigt impulsiv och har svårt att kontrollera sina impulsiviteter. Eftersom du känner så starkt så vill du någonting, så gör du det oftast. Och det här kan ju leda till mycket självskadebeteenden och ja, självmordstankar och självmordsplaner och sånt där. Det gör ofta också att vi har svårt med relationer. Om du är i en relation till en partner till exempel, eller flera partners, så kan du i ena sekunden känna att du älskar och är jättekär den här personen och du ska spendera resten av ditt liv med den här människan. Och i andra sekunden så känner du att nej, jag vill inte ens vara ihop med dig. Så det kan ju leda till väldigt svåra relationsproblem. Och även samma med kompisar, och att du känner att du älskar den ena sekunden och hatar den andra. Så det leder ju ofta till relationsproblem också. Och borderline är inte någonting man har från början när man föds, utan det är liksom inget kemiskt i hjärnan som säger, alltså som du saknar i hjärnan som gör att du har borderline. Utan det går till så att du föds med en olika grav liksom känslomässig sårbarhet. Det föds alla människor med olika mycket eller lite. Ni vet, vissa personer är ju mycket mer känsliga än andra och sådär. Om du då föds med en väldigt hög sårbarhet, att du är en känslomänniska, och under tiden du växer upp eller när du växer upp så händer det någonting traumatiskt, som någon går bort i familjen eller du har blivit väldigt invaliderad, alltså du kanske har blivit slagen i hemmet eller du har blivit väldigt kränkt under många år under din uppväxt eller så. Du kan ha blivit våldtagen i hemmet eller utanför hemmet eller sådär, och det gör att det här rubbas, att du
du blir ännu mer känslomässigt sårbar. Så du är redan väldigt känslomässig människa. Plus, och det föds du med. Plus att det händer saker i din miljö och omgivning när du växer upp. Gör att det kan utbildas en känslomässig sårbarhet. Nej, borderline. Att du kan utveckla en borderline-diagnos. Och då kanske många sitter där hemma och tänker, okej, gud, vad är det som har hänt henne som gör att hon är så väldigt känslomässig och utvecklade en borderline-personlighetsstörning? Vad har hänt henne när hon växte upp? Och det känner jag är lite för privat för att gå in på. Då jag själv inte har riktigt berättat för alla i min omgivning ens vad som har hänt under min uppväxt och sådär. Så att det kommer jag tyvärr inte dela med mig av på YouTube. Det kan hända att jag någon gång i framtiden gör det, det vet jag inte. Men i denna videon kommer jag inte göra det. Jag kan bara säga att jag hade en väldigt tuff uppväxt och det ledde till att jag fick den här diagnosen. När jag berättat lite om vad borderline är så kan jag ju ta och säga när jag fick diagnosen. Och jag påbörjade en utredning ungefär när jag var 19 år. Det var strax efter att min bror hade gått bort. Då blev de väldigt, då gick det mycket snabbare i vården för att de märkte att det här ligger i släkten eftersom det var ett självmordsfall, min bror. Så tog de tag i det mycket snabbare och jag förklarade att jag mår skitdåligt och jag har självmordsförsök och sånt i mitt register, men de har inte gjort någonting åt det innan. De har gjort ett halvtappert försök att be mig fylla i olika blanketter där det står hur jag mår på en skala 1-10 typ och sådär. Och sen skickas jag till en läkare, till en annan och så har det hållit på sådär hela tiden. Så när min bror dog så blev det ett startskott för dem att verkligen göra en ordentlig utredning på mig för borderline. Och jag hade redan innan när jag gick på BUP då, barn- och ungdomspsykiatrin, gjort en utredning för bipolär sjukdom. Men det visade sig vara negativt eftersom jag svänger mycket mer snabbt i humöret än vad det ska göra liksom för att uppfylla en bipolär diagnos. Så när jag var 19 började jag göra utredningen. Det tog ungefär ett halvår så skulle jag fylla 20 precis. När jag fick veta över telefon att jag har borderline. Vilket jag tyckte var en stor miss av vården. Och det, alltså jag förstår inte verkligen varför man ringer någon och berättar ett sånt besked. För att jag kunde lika gärna brytit ihop och blivit helt förstörd över att fan det är något fel på mig. Eller shit det är verkligen så här och kunde bli jätteilla liksom. Och det har de bett om ursäkt för och sagt var en väldigt miss av dem att göra så. Men efter det så var jag på ett möte på vuxenpsykiatrin. Där jag gjorde utredningen och hade ett möte tillsammans med två stycken psykologer och jag och min familj var där. Och de berättade lite vad borderline är, speciellt för, ja men, såklart för mig också eftersom jag visste inte mer än vad jag typ har läst lite på nätet. Och det är inte mycket jag har läst innan jag fick min diagnos. Och min mamma och mina bröder fick veta också lite vad det innebär och de fick svar på massa frågor där och sådär. Så det mötet gick jättebra och tyckte var väldigt bra. Och jag fick även där och då veta att det fanns en speciell behandling för personer med väldigt grav humörsvängningar. Folk med borderline och folk som inte har borderline men har olika problem som tillhör borderline. Och det är då dialektisk beteendeterapi, DBT som det även kallas. Och det skulle jag påbörja då när jag var 19. Nej, 20 var jag då när jag började med det. Det
är 2 gånger i veckan. Jag går just nu fortfarande då, för det har gått ett drygt år. Och det är 2 gånger i veckan. En gång i veckan så är det gruppterapi där alla vi träffas tillsammans med 2 psykologer i 2 timmar. Och sen är det en gång i veckan när man har egen terapi som det kallas. Och då är du själv med din ensam psykolog eller så. Är du själv och allting filmas. Man fick även skriva på ett kontrakt där det stod att det var okej. För eftersom det sker så mycket olika dödsfall inom just den här sjukdomen, så alltså på grund av självmord och så, så behöver de filma för att liksom utveckla sitt vetande, alltså för psykologens skull, för att liksom hur psykologen ska behandla patienterna. Så det fick man skriva på ett kontrakt då på 1/2 år eller 1 år. Och de sa att 2 år ska man gå, eller liksom i DBT. Man kan gå kortare också, men 2 år är det rekommenderade liksom. Så jag har gått drygt 1 år nu och tycker verkligen det har hjälpt så mycket. Jag har fått massa färdigheter och man gör hemuppgifter och sånt hela tiden också. Där man går igenom olika grejer, som det kan vara relationsvärdigheter, hur man ska i en känsla försöka prata på ett så bra sätt som möjligt till en annan person. För att liksom värna om relationer. Och sen så fanns det även hur du använder krisfärdigheter när det är som värst. Och du försöker stoppa dig själv för att göra någonting väldigt dumt. Och massa olika färdigheter som man får lära sig där och öva på under veckan. Och sen så går man igenom det och så går man igenom en ny färdighet. Så håller det på så. Så det är lite som en skolgång liksom. Och jag är då heltidssjukskriven för att hinna med det här och orka med det här. För att det är en väldigt omfattande terapigrej liksom. Och det tar extremt mycket energi, mycket mer än vad jag tror många förstår. Att gå igenom det här och lära sig det här och öva på detta. Men det är så värt det. Alltså jag tycker verkligen att jag har fått så mycket hjälp. Och jag vet även andra i gruppen som känner sig hjälpta av de här färdigheterna. Så att jag är verkligen jätteglad att jag fick min diagnos. Även om det tog lång tid och sådär. Så är jag väldigt glad att jag fick min diagnos. Och att jag har hittat liksom rätt hjälp. Eller om man ska säga. En vanlig dag i mitt liv kan se ut så att jag vaknar och är skitglad för ingenting. Alltså jag kan vara superglad och känna att jag kommer ta över världen idag och jag är världens bästa människa. Det finns ingen så bra som mig och har världens självförtroende och känna att jag älskar mitt liv och allt och alla. Och sen så helt plötsligt så finns det inte mjölk i kylen, så kan jag bli skitledsen och bara känna att det finns ingen mening att leva och jag vill bara ta mitt liv för att allt är så värdelöst. Och ja, det är verkligen så extremt. Alltså mina humörsvängningar är extrema. Men jag har ju som sagt fått väldigt mycket färdigheter och sånt för att lära mig hantera sådana situationer. Och det kan ju låta skittuntigt att man ska behöva färdigheter för att lära sig hantera att det inte finns mjölk i kylen för att man känner att man håller på att gå under av det. Men det är så pass jättejobbigt liksom. Alltså jag kan skratta åt det nu, men jag vet att jag är verkligen så känslig av mig. Jag tänkte ta och svara på era frågor som ni har ställt. Och hoppas att jag har kunnat svara på så mycket som möjligt att ni får svar på det ni undrar. Men vi börjar med fråga nummer 1. Hur fungerar borderline tillsammans med personer i din omgivning? Och jag skulle väl säga att den som tar mest stryk över, över min borderline är min flickvän Angelica. För hon är min absolut bästa vän, min närmsta fiende tänkte jag säga, men
Hon är verkligen den som står mig allra närmst just nu. Eller just nu, hon är den som står mig närmst. Så jag skulle säga att hon tar ganska mycket stryk när jag är upp och ner och inte kan kontrollera mitt humör. Så blir det hon som tar ganska mycket stryk över det. Men jag tror att jag har fått ganska mycket färdigheter och sånt nu som gör att jag kan kontrollera det i situationer med vänner och familj och sådär. Så att det är mest hon som tar stryk över det. Fråga 2. Hur gammal var du när du fick diagnosen? Jag sa ju det precis tidigare här, men jag var 19 när jag fick diagnosen, skulle precis fylla 20. Ja. Fråga nummer 3. Hur påverkar borderline din vardag? Och jag skulle säga att det påverkar mig extremt mycket, för att som jag nämnde också tidigare är det ju verkligen, jag är så känslig och det går upp och ner och blir, säg att jag ska träffa en kompis och den kompisen bara, nej men jag orkar inte, så kan det förstöra min dag och jag blir bara sängliggandes och blir skitledsen och allt, hela världen går under typ. Så att det påverkar verkligen min vardag jättemycket. Och det är skitjobbigt. Ja. Tar du några mediciner för din borderline? Ja, det gör jag. Jag tar aripiprazol, heter medicinen, som är för stämningsstabiliserande. Och det känner jag väl har hjälpt mig lite grann. Så att, jo, det hjälper mig. Men jag tror liksom inte att mediciner är hela helheten. Jag tror inte att man bara ska så här, om du mår dåligt på något sätt så bara gör mediciner. Jag tror att mediciner är en skitbra kortvarig lösning för någonting. Och att prata om varför man mår som man gör eller gå i någon slags terapi eller någonting så som jag gör nu. För att liksom försöka handskas med sina problem är den långvariga lösningen. Vilket drag av borderline tycker du påverkar dig mest? Jag skulle väl säga humörsvängningarna, och det är väl det som är det typical thing med borderline. Det är ju de här humörsvängningarna som jag berättade innan, hur jag kan bli skitledsen för ingenting och sådär. Men även impulsiviteten, att jag är så inne i en känsla så jag känner verkligen att jag måste ha det här nu typ. Om jag känner för att laga någon speciell mat, och ser det hända nu och inte, ja vi kan kanske göra det imorgon, utan, eller så här, jag ska åka ut i havet, ja men då ska jag göra det nu verkligen. Så impulsivitet tar ganska mycket plats också i mitt liv. Hur tog din omgivning det när du fick diagnosen? Jag tycker verkligen min omgivning tog det bra. Mina vänner sa väl inte så mycket egentligen, utan det var min familj som var med mig på det mötet där jag fick liksom veta mer vad borderline är och ja, men att jag har det och vad det finns att göra för det och sådär. Och jag tror att de fick lite en sån här aha-upplevelse att såhär, aha, men det är därför hon reagerar på det här sättet när det här händer eller så. För jag vet bara några dagar tidigare än det mötet så fick jag för mig att vi skulle åka ring efter båten. Och problemet då var att vi hade ingen ring, utan jag skulle gå runt på hela mitt sommarställe och knacka dörr för att fråga om den här ringen. Men så var min bror så här, men vi får se om vi gör det sen. Och då var jag så här, okej, vi gör det sen, var bra typ. Sen kom och han bara, nej men pallar inte. Och hela världen gick under för mig. Jag blev helt så här, skitledsen och arg. Och jag tror de satt där och bara, jaha, det är därför hon reagerar så starkt över någonting. För att det finns faktiskt en anledning varför jag tar åt mig så väldigt mycket av vissa grejer och sådär. Så jag tror de fick en liten aha-upplevelse. Men de tog det väldigt bra och ja, jag tyckte de tog det väldigt bra.
Och det var faktiskt alla frågor och allting som jag tänkte ta upp idag. Jag vet inte om jag har missat någonting, för jag har bara suttit här och babblat på i min ensamhet. Men om jag missar någonting som ni skulle vilja veta eller sådär, så är det bara att kommentera nedanför eller skriva till mig på någon av mina sociala medier. Så är du absolut anonym och sådär om du vill vara det. Det finns alltid allting nere i beskrivningen i varje video. Mina sociala medier och mail och sådär. Men utan att köta ännu mer så får ni ha det superbra. Puss och kram!